Välkomna tillbaka. Vi ska gå vidare i programmet och på scen har vi nu Peter Gönsi från Spotlight Group. Välkommen! Tack Mats! Kör igång! Ja, jag är vd för Spotlight Group som är en koncern som består av ett antal fristående verksamheter som alla syftar till samma sak och hjälpa bolag med tillgång till kapital och tjänster runt fler ägare och egentligen runt börsen. Och det var kul att se Ida, min kollega, var här alldeles nyss och pratade. Jag tänkte att jag skulle fokusera på tillgången till kapital. För de flesta fintechbolag i Sverige är ju relativt nya eftersom det är en ung bransch. Och då är det ju jätteviktigt att kunna växa fort, i synnerhet i den här branschen. Och då är ju tillgången till pengar för att göra det en av de nyckelfaktorer som kan både ge stora fördelar om man har fått ordning på det här. Och i värsta fall lite nackdelar om det blir ett problem. Så jag tänkte börja från väldigt grundläggande nivå här runt kapital. Vad gör egentligen bolag när de är nya och ska växa? Och en del bolag har det så bra ställt att de omedelbart får den typen av intäkter som gör att de kan växa på egna meriter och egentligen aldrig behöver ta in någon annans pengar i bolaget för att kunna ta den här resan för tillväxt. Men väldigt många bolag har ju en resa där ägarna, och det är ofta några personer som grundar ett bolag, de kan finansiera det här bolaget en bit på sin resa, men sen behövs det kanske fler ägare som kan komma in och som kan hjälpa till och se till att bolaget kan hålla tempot och utvecklas och bygga klart sina produkter och få ut det i en marknad. Kanske i en skalbar miljö som Plexian som vi har lyssnat på här alldeles nyss till exempel. Och det är klart att traditionellt i Sverige och i Europa och världen egentligen så de grundarägarna, de är en typ av kategori, de kan ta bolaget en bit upp i storlek, men sen så brukar det behövas då att det kan komma in andra. Det kan vara affärsänglar eller riskkapitalister vid något tillfälle, men ganska sent i den här typen av bolag så kanske bankerna också kan bli intresserade och börja hjälpa till att låna ut pengar till bolagen. Men om man har ett bolag som ska växa fort och som faktiskt inte tjänar pengarna nu utan är tänkt att tjäna pengarna sen när man har fått den här modellen och affären och blir mycket större, då är ju inte bankerna särskilt intresserade från start här. Och det är klart att traditionellt så är ju börsen ett alternativ först när man har blivit ett väldigt stort bolag och har egentligen en väldigt stor omsättning redan och intjäning. Det är klart att för de här bolagen som då inte är så stora än, då är man ju utlämnad till affärsänglar och kanske VC, riskkapital. Det finns en massa olika namn på det här. Det är ganska intressant för övrigt att affärsänglar låter väl mycket trevligare än riskkapitalister om man funderar på orden. En ängel är ju någonting väldigt positivt. Det är ju givet uppifrån på något sätt, medan en riskkapitalist kanske inte har samma positiva klang för många. Så det är klart att ett mindre bolag som tar den här resan, den kanske har den här typen av upplevelse. Man har den här idén, man har byggt det här företaget och så ska du springa ut och träffa de här affärsänglarna eller kapitalisterna eller VC-firmorna eller vanliga investerare som man känner. Så får man gå till en i taget och ta reda på om de vill investera i mitt bolag. Och det är inte alltid säkert att det passar just den här investeraren. Så rätt ofta så möter den här typen av bolag: det här är jätteintressant, men det är lite för dyrt, eller det är för litet kapitalbehov, eller det är för stort kapitalbehov, eller intressant, men vi fortsätter dialogen senare efter sommaren eller i höst. Och jag behöver mer underlag, mer siffror, mer data. Den här processen är ganska stökig och många bolag upplever som sagt att det här är en av de saker som begränsar tillväxt. Och det är just det vår koncern jobbar med. Och hur har vi tänkt då för att försöka adressera det här? Att försöka hjälpa fler bolag med tillgång till kapital. Och då kan man väl egentligen säga så här: tänk om det vore så för svenska företag, eller eftersom vår koncern fokuserar på Sverige, Danmark och också börjar, så som Ida beskrev i Nordic Issuings fall, ge oss in med stort intresse för Danmark och Norge. Det spelar egentligen ingen roll vilket land det är. Om det var så att fler bolag hade bättre tillgång till kapital så skulle ju det vara bra för samhället. Det leder ju både till fler människor i arbete, till skatteinbetalningar, till välfärdssystemet. Och det leder såklart till att nya produkter och tjänster kan utvecklas bättre och snabbare. Som annars kanske inte skulle kunna utvecklas. Eller i värsta fall aldrig bli av egentligen. Så att tillgången till kapital, om den kunde struktureras bättre så skulle det vara jättebra för samhället, entreprenörerna, ägarna, allihopa egentligen.
Och då kan man ju fundera lite grann på vad man skulle kunna göra. Och jag tänker lite grann så här att om tänk att du har en soffa. En gammal fin soffa som står i vardagsrummet. Men nu hade du köpt en ny soffa. Och då står du där med din gamla soffa och funderar på vad ska jag göra med den här soffan? Och det är klart att ett sätt är ju att ringa på grannens dörr och fråga vill du köpa min soffa? Och det är ganska stor risk att man möter samma budskap som för företagarna på bilden innan. Den är för liten, den är för stor. Jag vill att den ska vara gul istället för grön eller vad det nu skulle kunna vara för färg. Det är inte säkert att det passar helt enkelt. Då ringer du på nästa grannens dörr och frågar vill du köpa min soffa? Och efter en stund så börjar du inse att det här är ett ganska jobbigt system. Och då finns det ju ganska smarta nya system för det här. Vad skulle du göra egentligen? Jo, men jag hade ju lagt ut den på Blocket. Det är vad jag hade gjort. Och då hade jag satt ett pris och jag hade fotat den och jag hade beskrivit soffans alla fördelar och kanske också att den har en liten skada där nere i hörnet. Det är ungefär som att skriva ett prospekt. Och om man funderar lite grann så när man lägger ut den på Blocket så når man ju väldigt många användare av just den appen. Det finns ju andra numera, men jag hamnar ju på Blocket i det där läget. Och det är klart att till slut blir du av med din soffa på det viset. Mycket enklare och mycket mer effektivt än att ringa på en i taget. Och egentligen så att använda sig av börsen som system för att sälja ut ditt bolag till många investerare är egentligen samma princip. Du vänder dig till många istället för en i taget. Och med många bäckar små, nu är det ju på Blocket behöver du bara hitta en köpare, men på börsen så hittar du ju kanske 10 000 eller åtminstone tusentals köpare som går in i ditt bolag och är med på din resa och köper in det på det. Och processen för att komma till börsen då, det går ju via att vara så där transparent som du gör när du fotar din soffa och lägger ut den på Blocket. Så att jag tycker att det som aktiemarknaden har som funktion, det kan likna med försäljningen av en soffa, så enkelt sak som en soffa egentligen. Och om man då bilden innan när vi pratade om eller två bilder innan om den traditionella modellen för att skaffa kapital för den här typen av växande bolag. Så det vi i vår koncern och i det egentligen svenska ekosystemet har lyckats få till, det är egentligen den här bilden. En funktion där börsen kan bli aktuell för tidigare bolag. Och där är ju behovet för kapital mycket större. Därför att här är ju tillgången till kapital det som begränsar att man ska komma vidare i sitt företag överhuvudtaget. Ibland såklart. Och det hade den här historien såklart med de företag som lyckas ha den typen av intjäning redan från början att de kan sköta det själva. Men här har vi alltså skapat valmöjligheter för fler bolag att få tillgång till kapital. Och i techsektorn och i fintechsektorn så är det jättemånga bolag som verkligen har ganska stora typ av behov för tillgång till kapital för att kunna ta sig vidare och utveckla vidare sina tjänster. Så att i det här systemet som finns väl etablerat framförallt i Sverige men är på väg in med ganska mycket kraft i Danmark så har vi breddat upp och gjort att fler bolag kan få tillgång till det här kapitalet som kan behövas då för att ta sig vidare. Och gå till börsen, det har flera fördelar och det har såklart också en del begränsningar och nackdelar. På fördelsidan så tycker jag att man framförallt ska lyfta den här tillgången till kapital. Men det finns en massa andra saker också. Det nämndes här tidigare att man kan använda sin aktie som valuta när Staffan talade på Flexian och att man kanske inte hade gjort det än men kanske någon gång i framtiden, vem vet. Om man har en aktie i handel så kan man ju använda den till att köpa andra bolag och betala med aktier, helt eller delvis. Och det blir en mycket mer attraktiv valuta än om du har ett privat bolag och betalar med aktier. För det är klart att här får ju den som då kanske låter sitt bolag bli förvärvat av det noterade bolaget. Där får man ju betalt i valuta som sen finns på marknad som man kan köpa och sälja. Och man kanske delvis kan få hem lite kapital för det arbete man har lagt längs vägen genom att sälja lite aktier. Det gäller ju också gamla ägare. Det här är ju inte bara en kapitalförsörjning där bolag tar in pengar. Det är också över tid ett instrument där folk får tillgång till att kunna sälja lite aktier eller köpa mer aktier. Både personal och gamla grundare. När det gäller personal till exempel så är det en jätteviktig grej. De flesta företag upplever ju att det är en helt avgörande sektor till då, förutom tillgång till kapital. Det är att ha rätt människor ombord. Så är det för oss och så är det säkert för nästan alla företag. Att rekrytera människor är en tuff och viktig uppgift och behålla människor är minst lika viktigt. De som är viktiga. Och det är klart att som noterat bolag har man mer tillgång till att kunna göra till exempel optionsprogram för riktat till personalen och underlätta den typen av processer. Sen blir man mer känd och i synnerhet om man har en produkt som kanske många är intresserade av.
fintechbolag har ju väldigt ofta det, någonting som adresserar en stor marknad. Och det är klart att den stora marknaden, det kan ju vara dina aktieägare. Det kan ju också vara de som förespråkar din produkt och ser till att fler får höra talas om den och pratar om den egentligen. Så att man får ju en uppmärksamhet som man kan använda sig av egentligen om man väljer att sprida sitt ägande till väldigt många. För det är egentligen det man då har gjort. Sammantaget någonstans så är vi ganska stolta över att det här leder till jobbskapande i samhället. Det leder till kapitalförsörjning för den här typen av viktiga bolag. De produkter och tjänster som skapas är ju sådana produkter och tjänster som vi vill ha. Vi vill ju att det ska vara ett bättre fungerande samhälle. Det kan ju vara allt ifrån häftiga tekniska lösningar som underlättar livet eller fintech-produkter som jag vill ha för att till exempel kunna bättre förstå mitt beteende på som bankkund till exempel när jag handlar. Vad är det för någonting jag spenderar pengar på? Den typen av open banking-tjänster som jag vet att Staffan pratade om alldeles nyss. Men det är lika väl otroligt viktigt med den delen av liksom tillväxten i samhället som i övrigt kommer av det växande samhället eller växande bolagen. Och man ska också fundera en hel del på vad som är ett svenskt eller ett nordiskt perspektiv. Är det löpande bandet i industrin som ska ta det här samhället framåt? Eller är det den här typen av spetsiga bolag med ny teknologi? Och det är ju de bolagen som växer fortast och det är därifrån arbetstillfällen skapas. Och de är absolut viktigast för samhället på lång sikt. Vi kommer ju inte vara ett samhälle som konkurrerar med den billigaste arbetskraften, utan vi behöver skapa den här högkvalitativa typen av tjänster. Och då är det här extra viktigt. Det finns ungefär 43 000 små och medelstora bolag i Sverige. Det är väldigt många. Det finns undersökningar som visar att drygt 9% av dem ser det som ett stort problem att få tillgång till kapital för att kunna fortsätta växa. Så att det är en stor grupp och då finns det ju dessutom då en jättestor grupp i resten av Norden. Och det finns utöver det bolag som inte bara säger att det är ett stort problem utan det är faktiskt i alla fall begränsande. Och de adresserar vi också med det här. Det behöver inte vara tillgång till kapital ens. Det kan ju faktiskt vara ett ägarproblem där en ägarfamilj vill delvis sälja eller generationsskifta. Och så kan man också använda börsen till. Vi som koncern då, Spotlight Group, ja men vi är som sagt en koncern där jag är vd och vi har ett antal dotterbolag som allihopa jobbar fristående. Ida var alldeles här nyss och presenterade Nordic Issuing som är ett av dem. Det är ett oberoende bolag som jobbar på alla marknadsplatserna i Sverige och som jobbar med de flesta av rådgivarna och advokatbyråer. Och det där är intressant därför att vi tror inte på att sluta systemen utan vi vill ju att alla våra delar ska arbeta med det stora perspektivet på att hjälpa bolag med kapital och investera och hitta dem. Och då måste vi ju samarbeta. Så att till exempel Spotlight Stock Market som är en av de stora pusselbitarna i vår koncern jobbar ju såklart med alla typer av rådgivare. Även om koncernen äger till exempel Cedemera Corporate Finance som är ett Malmöbaserat bolag som har gjort väldigt mycket transaktioner i techsektorn under åren. Sedermera då jobbar ju såklart också med alla marknadsplatser. Så att här finns det ett system som måste kunna funka på ett sätt där alla kuggar i varandra som kugghjul egentligen. Så koncernen består av ett antal olika delar. En intressant sak eftersom vi här pratar fintech är ju att vi har ett fin- och regtechbolag i koncernen som heter just Finreg Solutions baserat i Malmö. Vi har byggt flera olika tjänster som används på olika sätt, bland annat en e-aktieboksportal som bolag som har börjat sprida sitt ägande men inte har gått till noteringen kan använda för att hålla reda på sin aktiebok och dess ägare kan använda för att då förstå, få som en depå, egentligen som en avancerad depå där du kan logga in och se att jag äger det här bolaget och det här bolaget och så skapar det ordning och reda genom i både liksom ett regulatoriskt perspektiv och ur ett finansiellt för ägarna. Och runt det här så kan vi också hjälpa bolag med många fler tjänster. Vi har byggt en loggbokstjänst som finns för noterade bolag och då är det mer ut ett regtech-perspektiv på det hela. Men också väldigt viktigt för att skapa den ordning och reda som noterade bolag behöver. Om jag fortsätter lite grann då, så jag var inne på att de här bolagen fungerar som ett kugghjul och hjälper till och säkerställer att många bolag kan få hjälp genom vårt system. Och vi med viss glädje eller en hel del stolthet kan konstatera att vi har hjälpt till att förse växande bolag med över 16 miljarder i nytt fräscht kapital. Och dessutom fördelat på väldigt många olika bolag. Så att
16 miljarders transaktion kanske du kan se i ett enskilt stort bolag. Men då är det nästan aldrig nytt bolag som ska in i det här bolaget. Det här är alltså fördelat på hundratals kapitaliseringar eller transaktioner, 670 stycken. Och det betyder att det är väldigt många bolag som vid väldigt många tillfällen har fått in kapital för att ta bolaget vidare på sin resa till nästa steg. Och det är en stolt siffra. Jag tycker att vi har gjort någonting väldigt viktigt och vi kommer fortsätta att göra det för växande bolag. Och techsektorn är en av de två allra största och fintechsektorn är mycket intressant i det här segmentet egentligen. Så med det sagt så vill jag tacka för mig. Stort tack för detta, Peter. Intressant. Jag tänker vi kanske kan börja lite grann i och med att vi pratar om fintech idag. Mm. Så kan vi prata lite om Spotlight som fintechbolag. Ja. Hur stor del av verksamheten är egentligen fintech idag, skulle du säga? Ja, det är ju rätt intressant. En börs är ju egentligen ett system som har digitaliserat att ägare på olika sätt ska kunna mötas och på ett tryggt och säkert sätt kunna föra över och hitta varandra först och främst. Till vilket pris vill du köpa mina aktier och jag kan tänka mig att betala det här för dina aktier. Och sen så vill man säkerställa då att allt går till på ett tryggt sätt. Så en väldigt stor del av den här verksamheten är ju egentligen fintech, även om kanske folk inte normalt kallar det riktigt för det. Om man då jämför med de gamla varianterna så är det antagligen en griffeltavla eller folk som står i olika färgade overaller och ropar på varandra. Det är ju inte fintech. Nej. Och systemen runt den här typen av verksamhet är också ganska hög grad digitaliserade för att hjälpa till med det finansiella ekosystemet. Länge sedan skickade man pressmeddelanden på fax. Absolut. Och idag så är det digitaliserade kanaler där alla möjliga pusselbitar som Finvite till exempel plockar upp, skriver, sprider vidare. Så att det är egentligen rätt digitaliserat, men vi kanske ser oss inte som ett traditionellt fintechbolag ändå. Vi har, jag tycker mer att Finreg Solutions, vårt dotterbolag, tydligt fintech. Jag tycker att Nordic Issuing är mycket mer, Nordic Issuings fördel har i väldigt hög grad varit att man har digitaliserat sig och förbättrat sina processer till exempel. Där är vi tydliga. Mm. Mm, jag förstår. Intressant. Jag tänker lite grann på Spotlight som koncern, eller vi kan hålla oss till stock market egentligen. Okay. För Ida var inne på det lite grann också, att man kan göra det här nordiskt. Hur går Spotlights nordiska planer? Ja, men vi har ju under ett antal år fått danska bolag som har gått till den svenska aktiemarknaden för att hitta tillgången till det här kapitalet. Och successivt har också sett att även danska investerare har blivit intresserade. Så att nu finns det ju en form av en dansk börsverksamhet där danska bolag kan noteras och hitta danska och svenska investerare. Och på det viset så får man dessutom tillgång till fler. För att bara danska investerare är en viss mängd, bara svenska är en viss mängd. Om man lägger ihop det här så blir det ett större investerarkollektiv egentligen. Så att vi har fått ett ganska bra attention i Danmark. Där man också som land egentligen har tittat på den svenska finansbranschen och sagt att det här är något som saknas oss. Vi skulle ju vilja att det här fungerade bättre i Danmark. Just nu upplever vi ett ganska stort intresse från Finland. Där man också saknar den här typen av finansiering för mindre växande bolag. Och Finland är ganska starkt på fintech och regtech. Så det är ju spännande att se. Mm. Det är även intresse från Norge, men där är det kanske mer, det är inte då traditionellt olja och fisk som vi tror att våra shipping framtida, ja, inte det heller faktiskt, utan det har blivit mer life science från Norge, där är intresset. Mm. Mm, okay. Men Finland, jag vill minnas att Spotlight har noterat finns bolag historiskt. Ja. Fanns det inte någon sån här liksom, begränsning i ägande eller någon form av hinder för den här nordiska planen? Vi noterade ett transportbolag från Finland för ett antal år sedan och det funkade inte i praktiken därför att Finland hade en rest i sin lagstiftning som var helt stridig mot EU-lagstiftningen, men den ställde i alla fall till det på det viset att finska medborgare inte kunde äga ett finskt bolag på en utländsk marknadsplats. Nu är den här resten borta, så att nu har Finland sett till att harmonisera sin lagstiftning med resten av Europa. Mm. Så att nu är inte det problemet kvar. Nej, du, det ser inte såna, du ser inte sådana hinder i alla fall. Sådär, för att... Nej, det gör jag inte. Nej. Jag såg vi fick en sån här tjock lunta av Millstream med en sån här IPO-guide över alla IPO. Det fick jag också. Ja, det fick jag också. Ja. Och där stack ju Norge ut med ganska mycket IPO-er. Ja. Tänkte jag, vet inte om du tänkte på det. Men hur ser ni möjlighet att växa där?
Ja, men vi uppfattar det ju som att det finns, för det första är brist på konkurrens, och det är aldrig riktigt bra. Det finns en aktör, och i Sverige finns det tre, så där blir konkurrensen mycket bättre bland börserna till exempel. Absolut. Och i Norge finns det ju bara en aktör, och dessutom så har det väl gått sisådär för processerna där. Så vi tror att det finns ett stort behov för att kunna hjälpa bolag med våran typ av tjänster. Och vi kan väl också konstatera att det blir väldigt stora bolag egentligen i Norge som noteras. Och jag lägger en stor prestige i att mindre bolag ska kunna ta in kapital och växa. Och sen blir de ju stora bolag. Mm. Det är ju det som är det riktigt viktiga. De största bolagen behöver egentligen inte hjälp med kapital in i bolaget. Då är det oftast någon ägare som vill sälja sitt bolag. Mm. Och det är ju inte lika intressant, tycker jag. Nej. Så om man tittar på de här nordiska, så ska man inte se det som... För jag vet i alla fall, Danmark är det väl lite mer likt, men tittar man på Finland till exempel, på First North-noteringar där, så är de ganska stora bolag. Det är samma sak där. Det görs i praktiken aldrig en notering där man tar in mindre än 8 miljoner euro. Nej. Och i Sverige görs det massor med noteringar, i alla fall fram till de sista månaderna, där bolag tar in kanske runt 2,5 miljoner euro. Mm. Finns infrastrukturen på plats för dig om du ska växa dit, eller behöver du ta med dig hela Spotlight Group till Oslo och till Helsingfors och sådär? Ja, men jag tror att det som är en del av framgångssagan för den svenska finansbranschen för den här typen av bolag är just att det finns en infrastruktur där sådana som Finnwire är en viktig del. Och det har ju tagit tid att bygga upp. Du och jag, Mats, var ju med när det inte fanns på plats på samma sätt. Absolut. Och det tar ju väldigt lång tid att bygga det. Och det kan inte heller vara så att man bara tror att det kan etableras utan att det finns den typen av kunder på plats också. Så att det är en successiv resa som måste göras. Jag tror inte att det kommer gå blixtfort, för det gjorde det inte i Sverige heller. Nej, jag förstår. Jag tänker, du har ju byggt på, eller man säger, eller byggt på, men du har ju tydliggjort alla vertikaler i Spotlight Group. Mm. Ser du behov för mer vertikaler? Ja, men jag tittar ju hela tiden efter sånt som är intressant för att det här ekosystemet ska funka bättre. Och egentligen, vad menar vi då? Jo, men för att det ska bli bättre för investerarna och bättre för bolaget, bättre tillgång till kapital. Om man får de två huvudkomponenterna och må ännu bättre, då funkar ju systemet ännu bättre. Och då vill inte vi alls utesluta att det kan vara fler delar som passar bra i våran koncern. Även om fokus just nu är att ta väl hand om de saker som vi har startat de senaste två åren. För vi har haft ganska mycket för oss på senare tid. Så behöver vi fokusera på dem i första hand. Jo, men det förstår jag. Så man ska, om man följer Spotlight, så ska man inte räkna med en massa förvärv och sånt. Utan du har följt upp organiskt. Man ska inte räkna med en massa förvärv, det är helt korrekt. Även om det är som sagt så att vi inte alls utesluter att vi skulle kunna göra även ytterligare nya satsningar. Men just nu är fokus på det, på insidan. Mm. Du hade ju en lite tråkig start på året, får man väl säga här. När du sjösatte besparingsprogram och lite vinstvarning och sådär. Räckte det med det? Just nu är ju marknaden synnerligen sval där ute. Mm. Och vi har sparat det. Och som vi har sagt att vi ska spara, och vi har gjort det därför att det var det som var rimligt att spara för oss. Vi tror ju väldigt mycket på att det vi har byggt och det vi håller på att etablera bland de lite mer nya bolagen är väldigt långsiktigt rätt. Och skulle vi spara mer här, så skulle vi skada vår framtid. Det vill vi inte göra. Så vi tror stenhårt på det här. Vi vet att det finns massor med bolag där ute som behöver tillgång till kapital. Och en massa bolag som redan är noterade som behöver tillgång till kapital. Så att vi kommer fortsätta att bygga på de saker vi har gjort. Och då ska vi inte liksom förstöra våra framtidsförutsättningar genom att tvärstoppa lite grann under vad jag ändå är övertygad om. En dalgång eller ett hack i kurvan. Mm. För det är det ju absolut. Just nu så är det tufft där ute i finansbranschen och i kapitaliseringsmarknaderna. Mm. Men tycker du att det har lättat något? Just nu är det väldigt svårt att ta in kapital. Men det finns en väldigt stor mängd bolag som behöver kapital och som har insett hur läget ser ut. Och de kommer att ta in kapital i höst. Det betyder ju att villkor och annat måste anpassas efter de nya förutsättningar. Så att jag är säker på att det blir hög aktivitet under hösten. Men om det idag är bra klimat där ute på börsen, om du kommer ut med ett erbjudande nu, så tror jag att det är synnerligen tufft. Mm, okej. Och det spelar liksom ingen roll storleksmässigt, som du ser det? Ja, det verkar synnerligen tufft om du har ett behov av kapital just nu. Jag tyckte Staffan sa att de hade tagit in kapital alldeles innan den här krisen, och det var jättebra, tror jag. Mm. För just nu är det tufft om du måste stå med lite mössan i hand och ha tidpress på dig. Ja, just det. Mm. Nej, intressant. Stort tack för att du kom. Tack själv. Vi ska gå vidare. Tack.